Välkommen till Logistikpodden om logistik, transport och supply chain management. Varmt, varmt välkommen till Logistikpodden. Idag ska vi prata e-handel. Eller ska vi prata tech? Eller ska vi prata något helt annat? Med mig idag har jag Anna Nordlander som är expert på Amazon. Alla ni som har följt oss vet att vi har pratat om Amazon ganska länge i olika sammanhang och i olika faser. Men vi har inte pratat så mycket om Amazon sedan de faktiskt har lanserats i Sverige, vilket de gjorde då i höstas. Så att varmt välkommen Anna, vem är du? Tack så mycket. Fantastiskt roligt att få vara med. Och Ni är väl inte ensamma om att prata mindre om Amazon sen de faktiskt är i Sverige? Det är en tydlig trend, tycker jag. Jag heter alltså Anna Nordlander. Jag har hållit på med Amazon sedan egentligen början av 2012, så ja, snart ett decennium. Jag hoppade på en startup i Uppsala som hette The Friendly Swed som hade startats av en gammal kursare till mig och vi byggde helt enkelt hela verksamheten på Amazon och Amazonförsäljning. Vilket var ganska unikt då på den tiden, i vart fall i Sverige. Så väldigt, väldigt många gånger genom åren så har jag fått frågan, säljer ni böcker? <laughs> ja, alltså typ fanns Amazon 2012? Men det är klart de fanns, men, men, men alltså, det var ju det var inte i närheten av vad det är idag såklart. Inte alls, och speciellt inte som då tredjeparts säljare, vilket vi, vi kallades. Alltså det var på den tiden när man fortfarande kunde lansera i princip vad som helst, få in tre recensioner och det började sälja. Väldigt, väldigt annorlunda mot för hur det har utvecklats till idag. Jag vet, just 2012, 2000, jag tror det var 2013, jag har grävt lite sådana här patentansökningar som Amazon har skickat in. Och då sökte de patent på typ juldagen var det till och med, det är därför jag kommer ihåg det på det här med Anticipatory eller Predictive Shipping. Att, att skicka saker som ännu inte har beställts. Och det var ju då man började fatta. Det, det hetaste modordet då. För, för att alla liksom ska komma ihåg stämningen som var 2012-13 var Big Data. Det var då alla pratade om att man kunde använda datan som man delar med sig av på internet till exempel för att skapa mönster, förutse influensautbrott och allt vad det nu kunde vara. Och Amazon då ville förutse hur mycket som skulle skickas till en viss stad, en viss dag baserat på ja, data de kunde samla in i sina system. Och där är vi väl? Ja, idag är det ju mer eller mindre regeln undantag att, att företag av Amazons typ är ju datadrivna. Extremt datadrivna och det är väl en väldigt viktig grej som jag inte tycker man får ignorera och vad det betyder när man har tillgång till så otroligt mycket data från så otroligt många olika ställen. Om man nu skulle försöka beskriva Amazon, eh, djuret Amazon, eh, så är det ju inte en boklåda i ett garage längre direkt. Du som är ute och pratar mycket om Amazon och du hjälper företag har förstått också att, att navigera det här komplexa ekosystemet som Amazon ändå är då. Hur, hur brukar du beskriva vad Amazon är för någonting? Ja, men den klassiska beskrivningen är väl The Everything Store på så många olika plan egentligen. Amazon har ju den här bilden om att eh, allt du kan tänkas vilja köpa ska du kunna köpa på Amazon på ett eller annat sätt oavsett om det är eh, molnlagring och data eller om det är musik eller om det är gamingprylar eller böcker eller vad som helst och vad Amazon också är lite kända för är att de vill ju ha hela ekosystemet egentligen, vilket jag tycker är väldigt intressant, för där ser man en ganska stor utveckling också under de här åren som jag har hållit på med Amazon, hur man går mot att försöka äga mer och mer av den här långa kedjan inom det mesta. Så att så fort det finns en bransch där det finns marginal att ta av, så kan man vara säker på att Amazon har någon plan någonstans för att ta del av den. Ja, och jag har förstått också att de är ju ett globalt företag och att de, de experimenterar med olika saker på olika marknader. Och Sverige, vi är ju ganska så, vi är ju i toddler mode, än så länge skulle jag säga, vad gäller Amazon och, och vilka tjänster och vilka saker vi har tillgångar till. Absolut, vi kan väl kalla det Day Zero i Sverige, istället för mm. Day One som är det vanliga. Och det tror jag, där har vi ju sett otroligt mycket rubriker om hur katastrofal den här lanseringen var. Jag själv blev citerad som att Amazons katastrofala lansering bara veckan, medan citatet var mer Amazons så kallade katastrofala lansering. För att enligt min mening så följer den här lanseringen i Sverige ett väldigt tydligt Amazon-mönster för hur de brukar lansera när de kommer in på en ny marknad. Och Det mm. har ju att göra mycket med hur datadrivna de är. och Amazon lanserar när de känner att de har en produkt som bidrar med mer värde till kunderna än vad de liksom hade innan. Och Sen så får man hela tiden jobba på det här. Det är som en klassisk startup egentligen. Man lanserar en MVP som man skäms för. och Skäms mm. man inte för den om tre månader, Nej, men då har man väntat för länge med att lansera. Mm. MVP, alltså minimal, minimal viable product och, och det är ju ett sätt, det är ett agilt arbetssätt som, är, som jag antar genomsyrar ett bolag som Amazon, även med sådana här stora beslut. För att som sagt var, hade det varit vem som helst annars av de stora befintliga aktörerna så hade de sett till så att översättningarna funkade, att utcheckning funkade, att allt liksom var slikt och fint. Men så var det ju inte när Amazon lanserade, alla delade ju de här väldigt, väldigt konstiga översättningarna som någon dator hade gjort då till exempel. Har de, har de gjort så här på andra marknader också? Vi kanske inte har sett riktigt lika stora översättningsmissar då. Men definitivt, alltså tittar man till och med på en sån marknad som say, Australien när man ändå går in med samma språk, där var det ja, men lite liknande, man möts av skyhöga förväntningar, för det är alltid skyhöga förväntningar när man som går in i ett land. Lansera en halvdålig produkt från starten, så här, konstiga priser, dåligt produktutbud eller icke optimerat produktutbud. För man kan nog kanske aldrig kritisera dem för att ha ett dåligt produktutbud. Det finns ju hur mycket som helst. Men mm. att man inte har optimerat det för marknaden. Och så inget prime. Kunderna blir lite negativt inställda initialt och så kommer fler och fler grejer och Amazon klättrar uppåt, uppåt, uppåt. uppåt, uppåt. Jag kan ju se mitt eget beteende. Visst, jag, jag handlade något första dagen såklart. Jag har ju handlat på Amazon tidigare. Jag har varit Prime kund i Tyskland ett tag och så vidare. Så att, eh, men där är det alltid högre fraktkostnader och så där. Så att, ja, jag såg ju fram emot det. Jag har testhandlade lite och insåg att ja, det funkade ju bra och så vidare. Och leveranserna kommer med Postnord då hem till mig. För det mesta, om inte det är import, då kan det komma med någon annan också. Men eh, om jag går tillbaka, det gjorde jag häromdagen och tittade på mina ordrar, så ser jag att min orderfrekvens har ökat. Jag köper mer och mer från Amazon nu än vad jag gjorde tidigare. och eh, Amazon är eh, inte mitt första val, utan det är ett av de valen. Men jag, jag skandar, ska jag köpa något så skannar jag av Amazon. och eh, Ibland är det därför han köper, ibland köper jag från en annan ofta beroende på pris, leveranstid, finns det i lager och så vidare. Men fler och fler av mina ordrar går dit. Och Jag vet inte om det är ett generellt mönster, men, men som du säger, jag tror att det här är ett long game för dem. Definitivt, och jag måste ändå säga att om man tittar nu, man ska alltid vara väldigt försiktig med tredjepartsdata, men om man tittar på de här olika sajterna som ändå mäter trafiken, så är jag i vart fall faktiskt lite förvånad över hur snabbt det har gått från vad det ser ut att göra. Återigen, ta det med en nypa salt. För, men ändå för Amazon att ta en dominant plats alltså om man tittar på trafiken till olika e-handelsbutiker. Den stora effekten kommer egentligen av att det är folk som... De, det, är the everything store. Alltså det är just den här synergin av att vara en marknadsplats. För du blir liksom inte bara attraktiv för de som ska kolla, jämföra priser på typ leksaker. Du är också attraktiv för de som ska jämföra priser på köksartiklar och på elektronik. Och Vilket gör att det liksom, all den här massan blir ju enorm tillsammans. Jag tror att man ska ha en väldig respekt för vilken påverkan Amazon kommer att ha i längden på den svenska e-handelsmarknaden. Och inte luta sig tillbaka för att man tänker att det där var en flopp den där lanseringen. Det är... Big no -no. Det är ju en sak det som är då customer facing, alltså portalen där du beställer och, och prime paketet som ännu inte har kommit då, men, men det kommer ju såklart och eh, vi får väl se om det kommer innan sommaren här eller inte. Men kan du förklara kort vad prime paketet innebär och varför det är så coolt? Det som är så coolt med Prime är att de försöker fylla det med så mycket värde att man är dum om man inte deltar. typ. Det är något som Basis är känd för att säga. Och Det är just det här att du betalar en medlemsavgift men sen så får du gratis frakt och du får det liksom oftast inom två dagar. Eh, väldigt många ställen har de ökat på. Jag menar, I USA kör man att det, nej, men vi ska ha one day shipping, ska vara standard och att det också ska vara gratis. Och, Sen så har du även det vi redan har i Sverige. Vi har ju Prime Video redan och man kunde se ett omtag där i början av mars. Att man börjar rikta sig mer mot den nordiska marknaden. Det var lite Aurora, reklambilder och liksom norrsken och grejer. Så att de, de har ju definitivt sikte på att utveckla Prime även i Sverige. Och någonting annat hade bara varit extremt ovanligt. Men det är just det här att man binder upp kunderna för då blir det lite det här. Har du betalat för någonting också så vet du att du får grejerna, du får dem snabbt. Och allting finns och allting är väldigt ofta väldigt väl prissatt i jämförelse med konkurrenterna. Varför skulle det gå någon annanstans? Alltså vi ser ju konverteringsgrader på Prime-medlemmar upp mot typ så här 70% för att ja, varför skulle de köpa någon annanstans? Det är ju lite grann som de som till exempel köper ett hus i Italien eller Spanien eller någonstans då, istället för att ha en sommarstuga i Sverige. Ja, då är det dit man åker på semester. Exakt. Eftersom man har ju betalt för det där. Det är ju sunk som kallas ju det där på psykologspråk. Alltså, har man väl pröjsat Uppfront vad nu Prime kommer att hamna i Sverige, 1599, 1999, något sånt, alltså typ 200 spänn i månaden, knappt kanske, något sånt. Då, då inser man ju också att eh, ju fler eh, inköp jag gör på den plattformen, där då leveransen blir inom stationstecken gratis, desto lägre leveranskostnad per order kommer jag ju att få. Och om jag dessutom då får tv-kanaler, billigare ljudböcker och whatever de, de puttar in i den här, det här erbjudandet, desto mer oemotståndligt kommer det ju att bli. Och det som är intressant är att de behöver ju faktiskt i Sverige putta in ganska mycket av värde, för vi är ju lite bortskämda ändå. Alltså, Amazon kommer ju sent till bordet i Sverige. Alltså vi, vi är vana frakt, vi är vana bra priser. Vi är vana liksom att ja, saker och ting kommer när de ska komma. Och Det vi inte är så vana vid, vilket jag också tycker är så supertydligt om man kollar på Amazons lansering i Sverige, vad de har för strategi, det är ju det här Everything Store. Mm. Att du kan ha och just när man får in hos svenska konsumenter att man kan handla i princip vad som helst och få det levererat liksom inom två dagar, vilket ju kommer såklart vara målbilden framåt också, eh, så tror jag också att det ja. Det är många som kommer fastna i den här. Jag har betalt så det är bekvämt. Och Jag får även till och med förslag på vad jag ska köpa. Och jag, ja, Amazon är ganska duktiga på för att se vad du ska köpa. Så att, eh, bekvämlighet, eh, king online skulle jag säga. Ja, och det är ju en av, en av utvecklingarna av det vi kallar för big data då på 2012 när det var som hetast. Eh, alltså recommendation engines, det har ju Amazon alltid jobbat med och varit ganska så duktiga på att man använder maskininlärning för att rekommendera och ge mig ett beslutsunderlag som kund. Då. Ja, det, det är fascinerande och just det här med att man inte bara samlar data utan att man faktiskt vet hur man använder datan också. För det är ju mycket som, alltså när man pratar, man pratar väl fortfarande big data tycker jag, <laughs> i många sammanhang. Och det blir just det här att man istället, alltså inte nog med att man får in sinnessjuka mängder data att man har också kunskapen och förståelsen om hur man applicerar det här på ett businessoptimerande sätt, vilket ju är, är det häftigt. Det finns ju en anledning att de är så pass innovativa som de är också. Mm. Och om vi då tittar på webbsajten och, och portalen är en sak och Prime-medlemskapet är en annan sak som gör att man knyter till sig kunder, det blir attraktivt att finnas där. Men om vi då tittar på det som driver deras kostnader och något som, som vi har pratat om i podden en del också innan är deras transportsystem. Det vill säga hur de då, hur de då uppfyller, fulfillment-delen, hur de uppfyller det som de lovar kunderna, två dagar eller en dag eller same day kanske till och med i USA i vissa städer. Där är det ju så att i Amazon finns en kultur av leverans hem till dörren. Tror du att vi kommer att få det till Sverige också? Det tror jag faktiskt, att de kommer kolla på. Och om man tittar på till exempel Nederländerna, där de lanserade för ja, men nu, lite drygt ett år sedan, så tittar man i, utanför Amsterdamområdet nu på att göra, istället för att göra ett fullskaligt fulfillment center, så tar man en vad de kallar för delivery station. Så att då tar man in liksom paket från ja, men typ Tyskland, Frankrike och de här stora logistikcentren dit och sen så placerar man de paketen på liksom lokala dans och lokala frapplar. Så att man lägger till dem i tillägg då till de här stora aktörerna som man har liksom existerande avtal med. Och Det gör man ju för att man tänker att det här att få det hem till dörren är ju en stor konkurrensfördel och man vill ju göra det så bekvämt som möjligt för kunden. Det är alltid slutkunden som är i fokus. Så även om vi har ett väl utbyggt system här med ombuden och den typen av leveranser så tror jag att Amazon kommer försöka vässa det. In the long run. Det är ingenting som kommer hända imorgon. Nej, jag har ju tidigare pratat med Jon Ekman, bland annat eh, på Konventionista och jag har pratat med Anna Andersson och jag har pratat med en massa människor genom åren och en sak som har seglat upp lite då och då i konversationerna har ju varit att, eh, ja men när Amazon kommer hit så kommer de nog att köpa eh, någon aktör som redan har byggt upp ett distributionsnät, någon av dem som levererar hem mat eller någon av de andra för att liksom eh, på något sätt köpa sig det här distributionsnätet eh, över en natt. Tror du det kommer att hända? Det är väl inte omöjligt att man tar till den sortens metoder. Men man har också ofta tålamod. Hyfsat tålamod skulle jag säga. Så att då, det blir ofta att man jobbar tillsammans med de existerande stora aktörerna på en marknad och sen sakta men säkert så bygger man upp sin egen sida. så att, Absolut är det en möjlighet, men jag tror inte det är den enda möjligheten. Tittar man på dem, alltså deras, deras datadrivna modus operandi, det spiller ju över även på hur de planerar sina transporter. Att de, de, när de har egna fordon så ser de till så de blir 100% belagda om de kan och så låter de överskottet gå till andra transportföretag då som då får i klassisk manier enligt klassisk manier vara helt reaktiva. Det vill säga om någon vill flytta på något så får de en transportorder och så hämtar de det och så flyttar de på det. Men den som sitter på kundorden och kanske till och med kan prediktera vad kunderna kommer att beställa har ju alla möjligheter i världen att faktiskt planera den här fysiska leveransen så effektivt som möjligt. Jag tror personligen att det, det kommer vi att se även i Sverige. Vi är ett lågdensitetsland, Sverige. Vi har väldigt många som bor utanför städerna fler och fler dessutom nu om man ska tro eh, siffrorna man ser. Det betyder att det är väldigt dyrt att köra med för lite gods för långt. Så att det finns en stor samordningsvinst eh, utanför städerna tror jag. Där kan man ju också se lite hur Amazon har löst i andra länder som har liksom, liknande sätt. Och om vi tittar på som prime erbjudandet vi var inne på innan. Det är många som tänker, ja, men hur ska de kunna täcka same day eller two day delivery? Ja, De behöver kanske inte göra det i hela landet. Utan om man tittar på, nu återkommer jag till Australien, men det är för att det är ändå relativt likt Sverige på det sättet att det är väldigt glesbefolkat i en del områden. Och där har man, liksom, man har metro area delivery promises och sen har man non-metro areas där det är liksom två till fem dagar leveranstid. Och så länge man sätter förväntningarna på rätt nivå så kan jag tänka mig att man kan göra en liknande lösning även här i Sverige. Ja, och som vi ser nu, nu är det ju inte fraktfritt, utan nu betalar man ju, handlar du för 229 kronor tror jag det är, då får du fraktfritt. Vissa typer av artiklar så är det fraktkostnad på ändå. Så att de har differentierat lite grann där. Jag hoppas att det här begreppet fraktfritt ersätts av någon form av mer värdebaserat. Det är inte gratis frakt, utan den kostar alltid någonting för någon. Däremot kan den vara inbyggd i produktens pris eller, eller, eller någon annan form av, av betalningsmekanismen, att man betalar 69 kronor för att skicka en liten sak. Vi har drillats lite grann som konsumenter, att dels att få hem gratis, grejerna gratis och också kunna skicka tillbaka returer gratis. Och det där driver ju jättekostnader. Ja, och det, men det där är också ett stående skämt bland tredjeparts-säljare på Amazon som har, alltså som har sin egen på du då, då brukar det ofta vara en figur som säger ah, 7,99 plus två dollar i fraktkostnad och sen så ser man en liten lampa tänd och så bara ah, 9,99 gratis frakt. Och Det, det är ju så, alltså, någonstans så finns ju den där kostnaden. Och det är man väl som konsument tror jag, kanske lite naiv ibland när man tittar på. Går man in på de här Aliexpress och Wish och de här kinesiska sajterna så ser man ju då att det kostar 19 kronor och så är det frakt 39 kronor. Eller så säljer de det för typ 90 spänn då men då är det gratis frakt. Så att det är verkligen så man tänker. Att man bygger in det i varans pris. Så det är väl okej, okay. man får vad man betalar för lite grann. Absolut, men det är roligt just hur den där psykologin fungerar kring hur vi fattar beslut och vad vi anser vara värt någonting. Vi tycker ju att frakten är en extra kostnad. Så när den spesas som en extra kostnad så blir det ett högre motstånd att faktiskt genomföra köpet. Men när den däremot är inbakad i priset på det vi egentligen vill ha, då är det mycket lättare att genomföra köpet. Jag tycker det är fascinerande. Något man också kan se är ju hur sånt som nudging påverkar oss människor på olika sätt och att det kommer in nu i transportbranschen. en gång de här matleverantörerna ser man ju att de nudgar sina kunder genom att välja leveransfönster som de helst vill att du ska välja genom att sätta olika priser för olika, olika leveransfönster. De säger inte att du inte får, men du betalar mindre om du väljer 18 till 19 än 17 till 18 till exempel. Har du sett att Amazon har jobbat med den typen av nudging? Det, det är ju nudging såklart när de rekommenderar. Deras recommendation engine är ju ett nudgingverktyg. Men även när det gäller deras fulfillment. Så vi har FBA, vilket är fulfillment by Amazon. En logistiklösning där, som vilken tredjeparts logistiklösning som helst. Där säljare som säljer på marknadsplatsen drar iväg grejer till Amazons lager. Amazon sköter liksom all fulfillment och returer och hela den biten. Och Sen så har vi FBM, som är Fulfillment by Merchant. Eh, vilket betyder att du använder marknadsplatsen, men du skickar grejerna från ditt lager, eller från någon annan tredjeparts logistikpartner som du har. Och I Amazons eh, liksom söksystem, varje produkt har ju en produktsida. Det är ju också rätt unikt för Amazon, eller vad det tidigare i vart fall, att du kan inte hitta exakt samma produkt på flera olika produktsidor, för det bryter mot Amazons regler. Utan de vill att kunden ska hitta en produktsida men däremot kan du ha ett flertal olika offers. Så att säga att det är tio säljare som säljer exakt samma grej. Då hamnar de på samma sida. Om en av de här säljarna har FBA, alltså låter Amazon sköta logistiken, då är det de som får, bland annat, det finns en massa parametrar, men det är en viktig parameter, så är det de som får buybox. Vilket betyder att om kunden klickar add to cart eller buy now, då är det den säljaren som får försäljningen och inte de andra. Och Det tycker jag är ganska Intressant. Under 2020 så såg vi för första gången att som faktiskt premierade filmen by Merchant för att deras egna logistiksystem inte heller riktigt klarade av att hantera hela det här kaoset som blev med coronan och pandemin. Och det här är ju algoritmer som då, som då den här buybox som du säger, alltså när du, när du klickar den här one click checkout eller, eller add to cart så, så väljs då den som står överst i listan. Det är lite som Google säljer sök, sökträffar, hamnar överst på Googles sökord och det, det får du betala pengar för och det är väl samma sak med Amazon. Ja, det är liknande. Eh, men där har vi egentligen två varianter av det. Så att säga att du har ju för, för det första ska alltså själva produkten ska synas när kunden är inne och söker någonting. Alltså i det här produktresultatet du får upp. Sen så är ju buyboxen också ändå ytterligare intern algoritm som väljer mellan de olika säljarna. Så att det är mycket data bakom allting. Och när man pratar bybox så är det en hel vetenskap kring det. Det ska man ha med sig. Det är inte bara använder du FBI eller FBM för du kommer att se väldigt många listningar där flera säljare använder FBI till exempel. Ja, och de här eh, termerna FBI och FBM, alltså förfill by Amazon, det vill säga de, de lager för och tar betalt för det såklart och skickar ut det. Det är då du får det i ett litet Amazon-paket och det skickas från Eskilstuna i Sveriges fall eller från Polen eller Tyskland eller något sånt. FBM, jag har fått, många av mina order har varit sådana. De har kommit från en helt annan och då har det ofta varit längre leveranstider och så vidare. Oftast skickats från Asien till exempel. Jag som slutkund märker inte jättemycket skillnad på det där annat än att leveranstiden oftast blir längre. Men jag antar att den som säljer upplever ett helt annat Amazon. Om Amazon lagar för dina grejer eller om Amazon bara är den som, eller bara bara, den som hanterar marknadsplatsen och det är där du får dina kunder. Hur ser Amazons roadmap ut här? Kommer de att pendla över mer eller mindre åt någon av de här två sidorna eller kommer de göra något helt annat? Vad tror du? Alltså under, om vi ser historiskt sett så har ju FBA premierats. Amazon vill ju äga så mycket av slutupplevelsen egentligen för kunderna. Så alltså Last Mile hela den biten. Och klart så mycket kontroll som möjligt över hela kedjan. Så det har alltid varit FBA som har liksom promotats. Inte för alla typer av produkter såklart. För även där har vi ju det finns ju en fördel av att ha små lätta produkter. Så vissa produkter lämpas inte överhuvudtaget för FBA. Och där har man ju kanske lite samma nudging grej, om vi ska återkoppla till det gentemot säljarna. Att eh, försöker du sälja in skicka in något som är väldigt skrymmande, då blir det väldigt, väldigt dyrt. Men däremot om du har små grejer så är det billigare. Eh, vilket ju är fullständigt logiskt. Men tittar man på 2020 så insåg nog Amazon också att även de har inte oändligt mycket kapacitet. Och vi såg ju tredjeparts säljare som blev hindrade från att skicka in till FBA. Alltså under lång tid, väldigt begränsat med hur mycket varor man fick skicka in. Och Fokus på liksom essential goods, alltså inom ja, men hälsosidan och de bitarna eh, under en ganska lång tid. Och det här om något påverkade framförallt säljarna till att också sätta upp en FBN-strategi. Så för samma produkt kan du egentligen välja att ha både FBA, alltså så att Amazon har lager och FBM, att du sitter på det själv. Och jag tycker förra året visade tydligt att det är viktigt att inte förlita sig enbart på Amazon. Och jag tror att Amazon också kanske fick en liten sån här, det är ganska viktigt att vi inte helt stänger ute de som sköter sin egen lagerhantering. Så jag tror att vi kommer även i fortsättningen se en, en bred mix av vad Amazon vill ha i FBI och vad de inte vill ha. För det här F-et, fulfilled, det är ju ganska dyrt. Alltså det, det, det är en ganska komplicerad verksamhet att lagerföra någonting, att eh, skeppa det, packa det, se till att någon hämtar upp det, det ska puttas in i ett fraktsystem och så vidare. Och Det har ju Amazon naturligtvis stora skalfördelar av att hantera i sina egna jätteanläggningar som de har. Men när de då tvingar en liten merchant att göra det, hur, hur ser de till att eh, kvalitetskrav och sånt uppfylls? Finns det, finns det regler då som de måste följa? Ja det finns regler och väldigt höga liksom, leveranskravsregler. Så är det någonting som är lätt att få en policy violation warning för det och om du inte möter liksom, de satta leveranstiderna till slutkunden och så. Så det finns väldigt höga krav på mot tredjepartskällor att göra FBM och det är också en anledning till varför många väljer att köra uteslutande FBI. För man vill inte riskera att man på grund av att någon samarbetspartner inte klarar att leverera, att man själv åker på ja, men dåliga recensioner framförallt. Det är ju det som är dyrast. Visst att ja, det, det är kaos om Amazon stänger ner din listing. Det är som de flesta är rädd för är ju också att få dåliga recensioner. För det påverkar ju din konvertering, det påverkar försäljningen, det påverkar egentligen hela din produkts liv på Amazon. Så att det är inte bara de här hårda reglerna från Amazon som spelar in här utan de har ju gjort att marknaden liksom via recensioner och ratings blir lite självkontrollerande också. FBA och FBM är ju två modeller men visst har de egna produkter också som de själva äger och ligger i deras egna lager? Yes, det har de och det är ju mycket den delen som Folk blir väldigt förvirrade, ofta mellan FBI och FBM och vendor versus Seller. Så alltså initialt om man tänker att man har ett samarbete med Amazon som, ja men som varumärkesägare till exempel, så är det två initiala val man har. Antingen så blir du en Vendor, vilket är ett invitation only program, så det är inte aktuellt för ganska många. Men då säljer du alltså B2B direkt till Amazons inköpare. Eller så väljer du att bli en seller vilket gör att då lägger du lägger upp dig på marknadsplatsen och det är du som bestämmer det mesta. Och sen därefter om du är en seller så väljer du, vill jag ha FBA, vill jag ha FBM, vill jag ha en mix, vilka produkter passar bäst var och så. Och det är en ständig källa till förvirring. Så om du är en vänder, så betyder det att du har Amazon som kund, inte som leverantör? Exakt. Och det är ju en väldigt stor skillnad. Är det är det, det som alla strävar mot? Är det liksom, då har man hittat paydirt så att säga. När Amazon blir den som köper dina grejer för då kan de gå ut globalt med din produkt utan att du behöver göra något åt dig själv. Ja, eh, jag är ju då kanske inte rätt person att fråga för jag är väldigt kritisk till vändarupplägget. Om man säger så att som tredjepartssäljare eh, hos Amazon så lämnar du över väldigt mycket kontroll över mycket av din affär. Sitter du som vänder i Amazons knä så lämnar du över ännu mer kontroll och behöver fortfarande vidta väldigt mycket åtgärder och göra väldigt mycket jobb själva. Det är en illusion om att Amazon köper mina produkter, jag bara skickar dem och sen så är det bra. Utan det är fortfarande upp till dig att se till att de här produkterna säljer och hanterar dem och sen kommer såklart sådana här diskussioner om pris. Väldigt viktig grej för många och det här med vem bestämmer priset. Och ja, Jag i det är ju fel person att fråga för många funkar det väldigt bra. Säg att du, nej men det är lite så här, har du bara en B2B setup idag då är det kanske ett väldigt, väldigt stort steg för att komma in och köra B2C, alltså vilket ju ändå Amazons Marketplace är. Då kan det passa utmärkt om man får Amazon som kommer och knackar på dörren och vill köpa in dina grejer. Men man ska nog inte inbilla sig även i det fallet att det kommer vara en smooth ride. Utan det, det kräver arbete. Nej, jag läste, jag tror det var två år sedan nu, Amazon gjorde någon form av, de gör väl experiment hela tiden, de har ju ett globalt nätverk. Då läste jag, och detta var i, i någon del av USA, där de helt enkelt slutade köpa in och sa att nej, men ni får gå över och bli sellers istället. Om ni vill fortsätta sälja via vår plattform. Jag tolkade det som står utifrån och titta som att Amazon som är en av världens största arbetsgivare har gigantiska fulfillment centers som driver jättehöga kostnader. Deras fulfillment kostar ju ganska hög, måste den vara. Det vill säga kostnaden för att skeppa grejer. Eh, att de helt enkelt vill trycka bort olönsam fulfillment ner i kedjan, ner i näringskedjan på de som äger produkterna från början. Och säga det att ni kan fortsätta sälja hos oss, men nu får ni sköta er egen fulfillment. Fast ja och nej. För att de skickar, ja de skickas, det var kaos. Det, det var inte en rolig dag för många när orden inte kom in och man sen fick ett mail några dagar senare om att vi har bara bestämt oss för att du passar bättre som seller. Inte, inte bra. Det man ska komma ihåg är att du lämnar ju inte dem utan FBI. det kan du fortfarande välja att köpa till. Så där är skillnaden, du säljer inte direkt till Amazon och de liksom köper inte in produkterna men du kan ju fortfarande välja att använda deras logistiklösning. Men då hade man gift sig med deras ekosystem så här, det här var ju en typisk sån här checkrace eller snatchbait <laughs> eller vad heter de. Man, man länger ut betet och man får dem kommittade till ditt ekosystem och sen så låter man bilan falla liksom. Ja och det om något var väl ett tydligt exempel på att man la hela affären i någon annans händer. Och, eh, jag är väldigt mycket av den åsikten att om man vill eh, sälja till Amazon Retail, för vissa passar det perfekt, för vissa är det den bästa lösningen. Men jag tycker inte att som man kanske hörde ganska många svenska varumärken under början av förra året när Amazon började köra lite snabbt, försöka locka in dem, att man blir helt så här oh, Amazon vill sälja mm. min produkt. Jo, liksom. Utan Jag tror att man ska försöka ta ett steg tillbaka, titta och verkligen jämföra de här olika alternativen som man har och inte bli förförd över det faktum att ett eh, megabolag vill köpa en Nej, och På tal om köpa så har ju Amazon också köpt ganska många bolag själva. Jag vet i USA har de ju till exempel köpt bolag som sysslar med kitting av mediciner. Det, det där är ju fortfarande något som är liksom en jag fattar inte att det inte finns mer utbrett i Sverige. Att någon kan göra din veckodos av mediciner och skicka hem dem till dig i färdiga uppmärkta små fack och sådana saker. Alltså de, de här tredjepartstjänsterna som adderar värde för konsument. Det har vi ju nästan ingenting av i Sverige. Nej, alltså Hade jag rört mig inom online pharmacy så hade jag varit eh, på tårna. Lite, lite samma sak om jag är inom eh, B2B-försäljning online. Hade jag också försökt hålla mig på tårna. Det är en bra idé att ha eh, liksom lite koll på vad Amazon gör, framförallt vad de gör i USA. För det vi ser, som, för oftast är det så, de är ju fortfarande i det här trial and error hela tiden och det man ser testas i USA kan man räkna med att det som funkar kommer rullas ut i övriga länder också. Ja, definitivt. Och jag, vill, jag vill tipsa om en podcast, jag har gjort det tidigare, som heter Primed, som ni kan lyssna på, som är en, en, en podcast som drivs av två journalister från Seattle som är alltså Amazons bakgård. Och som är, de är bägge kunder och användare som alla amerikaner är djupt inbäddade i Amazons ekosystem. Men de är kritiska. Och de är ganska duktiga på att berätta stories. Så de har gjort tre säsonger tror jag av den där podden. Där de, de började att titta på Amazons helt bisarra huvudkontorsprocess. När de skulle ha ett andra huvudkontor i USA. Och så lät de regionerna bjuda över varandra i förmåner, skattelättnader, låga hyror, you name it. För att Amazon då skulle stiga ner från himlen och etablera ett andra huvudkontor i just deras stad. Och det slutade med att de etablerade två stycken. Ett i Washington och ett i New York. Jag vill inte riktigt dra gott från gått där huvudkontoren, men de började granska hela den processen och sen fortsätter de att titta på vad Amazon gör Eh, framförallt i USA, då, hur, de, hur Amazon har förändrat människors liv. På gott och på ont. Då. Alltså det, det, det är inte enbart kritisk, utan de, de observerar att det händer saker när man får in en röstassistent i ditt hem till exempel, som gör att du kan i princip låta den ta över väldigt mycket av det du tidigare gjorde eh, i form av shopping eller svara på frågor eller något sånt. så Jag kan rekommendera den podden för att få lite nyanserad bild. Definitivt. Allt är ju inte guld och gröna skogar. Jag menar, igår släppte Bezos sitt eh, sista årliga brev till aktieägarna eh, och där han också faktiskt lyfte att Amazon har en eh, bra bit kvar att gå när det gäller hur man tar hand om sina anställda. Och han bemötte ganska många av de här uh, frågorna som uppstått under senare tid eh, och kring just Amazon och kring hur ett så stort bolag, hur de ska ta ansvar och det var mycket om klimatet och det kändes som jag har läst de här breven under ganska lång tid och det kändes lite som ett brandförsvarstal till Amazon det sista han gör innan han liksom lämnar över till Andy Jassy och inte skriver de här längre. Ja, det, det är ju egentligen om, om vi ska runda av lite grann men Jeff Bezos och personkulten runt honom som runt Elon Musk och Steve Jobs och alla de här titanerna inom techindustrin. Hur mycket hänger på honom? Jag förstår att historiskt har det hängt mycket. Men har han lyckats bygga en maskin som klarar sig utan Jeff? Jag tror att man inte ska underskatta Jeff. Det är ett strategiskt val när det börjar bli lite varmt kring Amazon på ganska många fronter att inte längre sitta kvar som vd utan istället hänga kvar som ordförande och kanske inte vara i liksom, skottkluggen för allting som händer. Och jag menar Han lyfter också i det här brevet att eh, han kommer finnas kvar, hans passion är innovation. Så han kommer sitta och fortsätta. Så jag, jag tror inte att vi har sett det sista av Jeff Bezos inom Amazon. Men och Det ska man ha med sig också. Andy Jassy är otroligt kompetent. Det var många som försöker spekulerar kanske i att ja, AVS-sidan kommer få mer betydelse i och med att han har tillbringat så mycket tid där. Men jag tror att man kanske ska se det som en person som har varit med Jeff nästan lika länge som Bezos själv har varit i Amazon. AVS är alltså webbservices då, alltså, som, som har seglat upp som en stor intäktspost som inte var, det var inte meningen från början utan de behövde ha server, eh, serververksamhet för att styra sin egen verksamhet och insåg att det där kan vi sälja. Ja, det är en annan intäktspost som jag tycker att man som svensk företag som är väldigt van kanske Google och Google annonsering ska ha ögonen på. Det är Amazon advertising. Det där har vi en intäktspost som bara växer. Jag har växer. Ju fått sådana här retarget annonser på Facebook när jag har varit in och kollat på grejer på Amazon. Det har jag inte fått tidigare men det har jag börjat se nu. Mm. Har jag varit inne och sökt efter någonting på Amazon så dyker det upp annonser på Facebook efter någon dag. Ja, och sen framför allt att annonseringen på Amazon kommer bli viktigare. Det som du säger, du går in där och scoutar priserna. Mm. Det är ju en produktsökmotor. Och jag menar Google sa redan 2014 att det är inte Bing eller någon annan sökmotor som är deras största konkurrent, utan det är Amazon. Och nu, sex, sju, sju år senare, så ser vi verkligen vad, ja, vad det betyder. men det, det har jag också förstått på, på marknaden där Amazon verkligen har tagit greppet, som i USA då, att när folk ska söka efter någon ny produkt att de vill handla någonting då går de direkt in i amazons app och så söker de där och så trycker de, trycker de köp vi går fortfarande till google och söker eller prisjakt möjligtvis som vi vet vilken typ av vara vi vill ha och så kollar vi kanske skannar av amazon också men att just skippa google och gå direkt in i amazons eget ekosystem som väldigt många i USA gör det där måste ju oroa google något grymt det har jag gjort under många år jag tycker det, och det tycker jag är fascinerande för att de var ju också väldigt datadrivna. Så de har ju möjlighet att se det här långt innan. Och jag menar för de som spenderar pengar på annonsering också. Jag har ju fått chocken ibland när jag har kollat på mer väletablerade bolag som har kommit till mig och visat vad de bränner på Google annonsering till en konverteringsgrad som är typ ingenting alls och ofta förlorar pengar på sånt där. Och jag bara så men peta in de pengarna i Amazon istället. Ha en 10 i konverteringsgrad och så ja få någonting tillbaka. Är den så hög som 10%? Kan det bli det? Ja, 955 eller något sånt där tror jag att det ligger på som snitt. Men om man säger så här, om vi har ja, under 10% då bör man titta på om någonting är fel på listningen. Såklart kräver att du ligger ungefär i rätt spann med priset också. Det, det, det är en liten tail upp till 100 dollar-ish är Amazon väldigt bra, även bra för lite dyrare produkter ibland, men man kanske inte kan räkna med riktigt samma konverteringsgrad. Och, och med detta menas då alltså att om jag söker på Amazon eh, efter ett nytt portafilter till min espressobryggare som jag gjorde häromdagen, då får jag upp ett antal sökträffar och de som jag ser har då betalat en liten slant för att synas när jag söker efter det. Och om man har 10% så betyder det att var tionde sån leder till en, en affär. Var tionde som du har klickat på. Som har klickat på. Så säger att du klickar på. så Att du är inne på produktsidan. Ja. Så köper du den. Så var tionde person som är inne på din produktsida köper den. Okej, okay, men det är ju jättehögt ändå. Jag surfar ju runt på produkter hela dagarna. Jag köper väldigt sällan. Om man ska säga. Det är ju betydligt färre gånger än 10 procent. Som jag köper något när jag är inne på en produktsida. Så det där är ju en jättebra siffra. Sen varierar den lite upp och lite ner. Men den har legat ganska konstant kring där någonstans. 9,5 till 10. Helt fantastiskt. Du, om vi ska avsluta nu här och titta lite framåt. Det här är ju en fråga du aldrig får, eller hur? Hur kommer Amazon att utvecklas nu i Sverige under, under överskådlig tid? Under överskådlig tid så tror jag att det följer liknande mönster som i andra länder. Att nu jobbar man stenhårt med att ta bort barnsjukdomar. Alltså man ser till att Ja, men ens fraktpartners levererar som de ska. Man försöker få bort de här värsta översättningarna. Men jag menar översättningar på 150 miljoner produkter kommer att vara konstiga översättningar under en väldigt lång tid. Eh, och, eh, man ser till att försöka hitta vad det är kunderna vill ha. och sen så kommer Man man har ju redan nu börjat köpa lite trafik. Men Amazon har inte alls dragit på det stora trafikköperimaskineriet maskineriet Så att vi kommer se en ökad trafik också. Jag tror att eh, kurvan kommer fortsätta gå uppåt. Först fokus på att få till hygienfaktorerna och sen så kommer man börja köpa mer trafik och öka på säljet. Är det de här som säljer generiska produkter som ska vara mest oroliga tror du? Det är väl aldrig bra idag jag säga, att sälja generiska produkter utan man måste väl hitta sin nisch och vad man kan, vad man kan egentligen sticka ut med och hur man kan skapa värde för kunden. Och när jag tittar på Amazon så har det varit tidigt i tidernas begynnelse, då var det värt att sälja andras varumärken på Amazon. Idag så är det inte värt att slåss om buybox. Vissa klarar det fortfarande väldigt bra men det hade inte varit min rekommenderade strategi utan det gäller egna varumärken, fokusera på produkten och se vad kunderna egentligen vill ha. Tror du det här kommer att fragmentera i e handelsbranschen? För vi har haft sådana aggregatorer, vi har ju några sådana i Sverige, lite större, som plockar in flera olika varumärken och säljer. Men ser du att Amazon slår sönder sådana strukturer och går direkt på varumärkena istället? I längden, ja, skulle jag säga. För att det blir ju så. Amazons grej är ju att allting finns där, så det, det är så svårt. Om du idag egentligen bara konkurrerar med utbud, pris och egentligen logistiken, då ligger du risigt till. Så får man väl bara säga. <laughs> Nej, men alltså, jag menar, det som vi har varit inne på så många gånger. En så stor aktör, så mycket resurser, så mycket data. Däremot om man lyckas kan hitta sin nisch och vet vad kunden vill ha. För Amazon är en generalist av extrem rang, men de kan inte vara specialister på allt. Så där gäller det att man verkligen hittar hur man själv ska skapa värde för kunden och det är sällan genom att sälja generiska produkter i en värld där Amazon finns. Bra slutord tycker jag. Stort tack Anna Nordlander för att du har upplyst oss om Amazon i här i Logistikpodden. Tack så mycket. Det har varit väldigt trevligt att få snacka. Gillar du Logistikpodden så glöm inte att gå in på www.logistikpodden.se och signa upp dig för vårt nyhetsbrev så får du alltid information om när nya avsnitt har dykt upp. Gå också in på Facebook, LinkedIn och Instagram och gilla oss och dela och kommentera så att vi kan fortsätta att leverera det du vill höra om logistik. Logistikpodden